Tala om hur det gick till när du blev frälst. Tala om vad Gud har gjort i ditt liv. Och jag ska säga det, att det är en teologi som vilken predikant som helst kan leva på. Det är sånt som unga män kan inspireras av. Det är sådant som människor kan gripas av. Kära vänner, när jag står här och talar, så kanske en del av er som tror att det är bara för unga predikanter det här. Nej, det här är något som alla kan få uppleva. Om du blir gripen i ditt hem, så du kan vinna dina barn för Jesus och skicka ut dem tända, det är en insats för världens frälsning som är stor och underbar.